kanalen. Jag tror ni ser vad det är jag håller på med. Nu får ni bortse lite från disken här. Vi har liksom fyllt på vattentanken idag, så att vi ska diska idag. Men nu befinner jag mig i Amsterdam med Elin! Det är dags för oss att göra någonting som vi har velat göra i, alltså jag vet inte ens hur länge jag har velat göra det här. I typ 2 år. Att samma. Åka vanlife. Och vi har fått låna bilen utav inga mindre än Rebecca och Martin. Och bilen är den färdigutrustad, den har kök, badrum, otroligt jävla utrymme så man kan liksom ha kläder och bröte. Jag och Elin ska alltså åka vanlife i en hel jävla månad. Yay! Så nu befinner vi oss i Amsterdam. Och jag har då spelat in resan från Sverige genom Danmark, Tyskland och nu i Nederländerna. Men har haft någon konstig inställning på kameran, så att det har liksom allting har varit suddigt. Alltså skitsuddigt. Jag vet inte, jag är totalt jävla talanglös. Så att från och med nu så börjar vloggandet. Men förlåt. Förlåt. Jag har stått, alltså jag började bli tårig för att jag höll min hosta så länge. Sitter du håller i min ögon. Det här är han som jobbar på campingen, säg hej! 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 Och det här är hans hund. Hej, kolla! What was the name? Don? Don Ari. Don Ari. Yeah, the abbreviations of the two names of my ex-girlfriend. Yeah, finally someone listened to you. Yeah. She has to listen. Yeah, that's perfect. Yeah. Alltså det är så jävla smart, hans hund heter liksom hans två ex-namn. Så att äntligen lyssnar de på honom typ. Jag älskar det. Det är så sjukt. Överallt i hela Amsterdam så är det så här coffee shops, du kan käka svamp. Alltså det är liksom marijuanablad överallt. Alltså kolla här. Det är helt sjukt. Och vart vi än går så är det någon som puffar ut. Ja. Och Elin så, och jag med i och för sig, jag med. Nej, typ så här. Ja. Så gör jag. Och jag. Det är så sjukt att det är lagligt att röka gräs här. Det är som en helt annan värld, det är så jävla fritt typ. Alla är trevliga, alla är glada, alla vi har pratat med i Amsterdam hittills, de har varit typ roliga. Som han som hjälpte oss fråga vägen förut. Jag känner på oss att det här kommer bli en jävla resa i Amsterdam. Men nu ska vi hitta något ställe att käka på och sen ska vi dricka lite bubbel. Jag undrar vad priserna är. För grejen är att jag har sagt det, men vi skulle köpa alkohol i Tyskland. Mm. Så vi köpte ju inte det på färjan till Tyskland, för vi tänker vi köper i Tyskland. För det är mycket billigare i Tyskland. Ja, alltså vi är genom Tyskland, vi bara alltså, vi stannar inte i den enda butik. Det var Tanja som sa för typ såhär, vad sa du, 10 minuter sedan? Du bara, nu köpte vi inte alkohol i Tyskland. Nej. Gjorde det inte. Ja, för vi gick förbi en sån här liquor shop och det bara slog mig. Jag bara, men vilka jävla rött ägg vi är, att vi inte tänkte på det. Det var det enda vi sa, vi fyller på bilen i Tyskland så att vi har resan ut. Eller i alla fall några dagar. And we did not. We did not, we did forget that. So that now we're gonna to buy alcohol in Amsterdam. And we don't know the prices. Probably. Ska vi köpa den här peppermaskinen? Och vi jämför. Där kostar en Absolut Vodka 230 spänn. Ja, nästan 240. Det är inte så billigt som det var på färjan. Nej, det var det inte. Och jag kämpade för att handla på färjan, för att jag lägger den här på dig. Ja, lägg det på mig. Jag sa verkligen, handla ingenting. Nu köper du ingenting här i taxfree, för det är så jävla dyrt. Jag stod med en minto och jag ville köpa rosé och cider. Du bara, nej. Ja, du ville verkligen köpa allting där. Ja. Men det kom ju en gubbe fram till oss på färjan. Jag filmade till och med, men som sagt, materialet funkar inte. Och sa det, it's very expensive. Att det var mycket billigare i Tyskland, så att... Ja, det gäller ju att komma ihåg. Massage! Men, vi ska hem också, då köper vi med oss och bunkrar hem. Ja! Smart. Vi har ju bara en hel jävla vän att fylla i också. Så mycket som man får lagligt. Ja, exakt. Det är verkligen katter i burar här. Undrar om det är att man får adoptera? Ja, alltså kanske. Det är ju liksom ett hus med massa katter. Ska vi ha oss en liten vanlife-katt, Elin? Ja. Som får följa med. Vi tar den när vi kommer hem, för jag har redan 3, du har bara 2. Ja, så har vi 3 sen. Jag tror det. Vad ska vi döpa han till? Bertil. Något internt namn som har följt med oss den här resan. Vi har nog inget sånt än så länge. Diesel. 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 Det är typ sant. Dyr jävla diesel. Det känns så negativ laddad. Vi behöver det positivt. Diesel. Det blir såhär. Det är rätt. God morgon! Ännu en ny magisk dag i Amsterdam. Igår så köpte vi en flaska. En flaska prosecco, satt oss typ i bron. Det var lite kyligt så vi åkte hem typ efter en stund.
Vakna upp, fixat oss, hyrt cyklar och nu ska vi alltså ge oss på utmaningen att cykla inne i Amsterdam. Hur tror du det här kommer men att alltså, gå? Jag har inte cyklat på jättemånga år. Nej, fan cyklar man sedan? Jag tror inte jag cyklar sedan jag var typ 15. Nej, alltså troligtvis så tycker jag heller. Nej, så vi får se hur det här kommer gå och alla kör som galningar inne i Amsterdam. Så vi kommer ju garantera krocka med någon annan cyklist idag. Vi kommer krocka, vi kommer köra på fel sida av vägen. Vi kommer... alltså, det är ju typ mer cykeltrafik än vad det är biltrafik. Det är helt sjukt. Så önska oss lycka till. Jag kommer förmodligen inte kunna filma när vi cyklar för att jag behöver hålla fullt fokus och hålla hårt i cykeln. Tjena! Hallå! Ja, yeah, your hair is perfect. Alltså att vi fick ihop det här, Elin. Så bra. Så jävla gött att vi hyrde cykel. Men alltså grejen är att vi sparar mycket pengar. Jag tänkte för det att vi spenderar så mycket pengar. Alltså du vet, bara att hyra de cyklarna kostar 400. Men vi sparar ju tid på det här. Ja, tid sparar, ja, inte pengar. Inte pengar, men vi kommer hinna göra massa grejer. Men jag tror när vi kommer till varmare breddgrader så tror jag inte att vi kommer spendera lika mycket som vi gör här. Yoga och fruit bowl tänkte vi. Nu har det blivit smörgås och sprit. Och pasta. Alltså det är så sjukt, folk i Amsterdam, de cyklar liksom med sina barn på cykelstyret. De har liksom sina barn här. Så ni fattar ju trafiken. Alltså det här är så sjukt. I Amsterdam så lägger de ut allt skräp på gatorna. Så att typ sopgubbar kommer och hämtar upp det på morgonen. Och då sopar de också gatorna. De putsar dem typ med någon maskin här. Så igår kväll när vi var ute och gick så var det liksom sopor längs hela gatorna. För att det är någon som kommer och slänger det åt dem. Sån jävla lyx. Det här var någonting också vi såg på TikTok som man inte får missa. Och på Tony's Chocolate Factory heter det. Här kan man då alltså göra en egen choklad. Smak, då fanns det mörk mjölkchoklad, ljus choklad. Ja, ni kommer få se. Och så kan man få skriva sitt egna namn på den och allting. Här inne i Tony's Chocolonely Store tillverkas det hur mycket choklad som helst per dag. Ja, och det älskar vi ju allihopa. Här inne kan du även tillverka din egen chokladkaka och det är ju klart att man gör det om man kan. Så att jag tog mjölkchoklad, det är ju absolut min favorit. Ingredienser fick du välja två stycken, jag valde kaka och sen valde jag mer kaka för det är ju så jävla gött när det är krispigt och gött. Sen fick du välja design på den här kakan. Jag tyckte ju då att det var snyggt med pissgult och rosa. Känner ju lite nu efterhand att man kunde ju tagit någon lite finare färg men så blev det med det. Och du kunde även döpa din chokladkaka. Och eftersom att jag är typ 10 år i huvudet så blev det Elins bajskaka. Jag lovar att vi kommer få sitta med de här paraplyerna snart. För det är lite regnväder ute. Oh. This is for you. Oh, thank you so much. Skål. This was actually a poor man's canal. So a lot of poor people lived here. Nowadays, if you live here, you're either really lucky or really rich. So that's the irony in that. Hur många cyklar är det i kanalen? 500. 2000. Kanske det är, nej, det är mycket. 2000 cyklar fiskar. Inte på ett år. Nej, mer. Mer. Higher or lower? So. Lula Brasil. But it's cool. Is that cheers? Oh, cheers. Cheers. Skål. In Swedish. Skål. Hey. Lula Brasil. In Swedish they say skål. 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 Where are you from? Brasil! Lula! Lula! Luiz Inácio, presidente do Brasil! Oh, Heineken! I don't understand! I think I've actually made it really strong, so... Oh, perfect! Thank you so much! We love it strong! Oh, perfect! Yeah! Skål då, Gemma! En grogg! Du är inte ens klar med min första innan du beställer nya! En grogg på kanalen i Amsterdam! Kan inte bli vackrare än så här! Ser man mig? Absolut inte. Men jag tror hon sa, jag försöker lyssna samtidigt som jag filmar en story till dig. Men jag tror hon sa att det kostar 400 000 euro bara för att ha en plats här. Så 4 miljoner för att köpa permission och ha en båt. Alltså kolla vad fint. Ja. Och sen måste du även betala båten med 4 miljoner ungefär för en båtplats. Och en engångskostnad så. Ja, exakt. Ja. Så det är ju som alltså, om man tänker en lägenhet i Stockholm.
Ja. Det blir ju liksom, jag hade nog hellre typ bott här. Köpt, ja 100%. Och bott här. Hey, if I make a funny face. It's not acceptable, you need to do it right. Okej, jag får alltså en gratis shot här nu för att jag drack vattnet ur kanalen. 3, 2, 1. Gratis är det bästa, så är det. Jag sa vattnet i kanalen, hon utmanade någon. Okej, så on the right side we have this. Nu ska jag hålla käfta. De här tre rutorna är ett hus. Det är ett hus, det är någon som bor i de här tre våningarna. Ser ni hur smalt det är? So you think I'm skinny? Oh, gud vad nära det var jag ramla. Och jävlar. Shit, jag kan inte, jag tror jag fick inte foten till trottoarkanten. God morgon mina kära. Idag är vi i Frankrike, nästan vid Paris. Vi kan inte köra in med den här bilen inne till Paris, för det kallas typ röda zoner. Så att vi har fått stanna på en superfin camping, typ 10 minuter gång och 20 minuter tåg ifrån Paris, så säg en halvtimme. Just nu är klockan 10 på morgonen. Så att vi har fixat oss, vi ska in till Paris och käka lite brunch. Gå runt och strosa lite affärer och bara ta in Paris. För imorgon så börjar det av mot Spanien och det är ju lite dit vårt huvudmål är typ. Vi har sagt att det känns som att man kommer spara pengar i Spanien. Man kommer kunna ställa sig på andra ställen förutom campingar. Vi hade typ inte kunnat ställa oss på en klippa i Paris. För det känns som att det är så mycket inbrottstjuvar och mycket rån och vägpirater. För att ni fattar vad jag menar. Så att det känns säkrare att betala för en campingplats. Så att det har vi liksom gjort sedan vi åkte nu. Vilket har gjort att pengarna har ju skenat iväg. Vi har, jag vet inte hur mycket vi har spenderat. Jag tror vi sa 16 000 sa vi igår. Och vi har varit borta i 4 dagar. Och vi har inte storhandlat mat, alkohol, ingenting sånt. Så att förmodligen så kommer det liksom bli lite lättare att leva i Spanien. Och det är också, vi vill ju också till värmen. Alltså det kanske ser lite varmt ut nu, men det är kallt. Så igår åkte vi alltså hela vägen från Amsterdam, körde ner till Paris. Det stod att det skulle ta 5 timmar och 20 minuter, jag kommer inte ihåg vad det stod. Men det tog 8 timmar och 8,5 tror jag det tog eller något. Så vi kör lite sakta, men better safe than sorry. Oj, bra engelska. Better safe than sorry kan man säga. Ja, ni fattar. Okej, är ni redo för plåttornet? Här är det. Ja. Det bara står här. Det bara är där. Ja. Nu har vi sett det då. Jättefint. Skål min kära. En liten mimosa brunch i Paris. Klockan är 12 och vi gick upp klockan 7 och vi har inte ätit än. Så att slänga i oss den här otroliga jävla croissant och crepesbrunchen. Och sen bli människa och upptäcka Paui. Ja, det här gjorde jävligt gött alltså. Jag fick mens igår, jag kände typ att jag var lite mens i morse och det var kallt och jag var hungrig. Så jag har gått lite så här, var det lite bitch fram till nu, det var så här. Nu börjar du svänga på höfterna lite, nu börjar jag liksom. Jag känner typ att min själ börjar hitta tillbaka till min kropp. Det känns jävligt gött. Men jag känner en mimosa och croissant i Paris. Att få bocka av det på to-do-listan är, det är ett måste. Du är flappad i halka. Har du den? Är det du? Det var liksom 2 med Nutella och banan. Jag bara, bah! Jävlar. Går man upp? Vi går inte en meter ska jag säga till dig. Jag vill typ gå. Vill du gå? För då behöver du få ut ångesten efter summan på brunchen, känner du? Gå. Nej, vet du vad? Den alkoholen ska vara kvar i min kropp, för den har jag fan betalat mycket för. Ja, den alkoholen ska stanna kvar. Så jävla sjukt. Alltså jag har aldrig betalat mer för ett glas alkohol om jag betalade på den brunchen. Nej, inte jag heller. Men jävlar, nu när jag står under så fattar jag vad det stort är. Jävlar, alltså jag tror inte ni själv, alltså ni som ser det här uppfattar inte hur stort det här är. För när vi först såg Eiffeltornet typ långt åt helvete härifrån, då trodde jag att det var typ en sån här telefonmast. För att det såg så jävla litet ut. Men jävlar vad stort det är.
Jag tror säkert man får betala typ 700 kronor eller 700 euro extra för att ta hissen. Det är därför det är så många som går. Ja. Så kolla på den här kön. Kolla. Oh my. Alltså, det här är det sjukaste jag har sett i hela mitt liv. Folk ställer sig alltså här för att stå i kön som går. Där är kassan. Där är lilla hissen. Vad känner vi? Nej. Så det går att hoppa lite istället, ja. Eller? Alltså det kommer att... Ja. Men jag tänker typ också för att det kan ju inte få plats hur många som helst, eller? Nej. Det måste ju köra så här en in, en ut metod. Ja, exakt. Som på klubbar. In, ut metoden. Ja. Och då måste det ta ännu längre tid innan vi kommer in. Ja, alltså... Jag tror vi kommer tillbaka. Ska vi återvända om en stund? Ja. Alltså ha i åtanke nu som kollar att vi bara, fan vi har varit skammade på brunchen. Så ja. Vi köper en flaska till och ett vatten som säkert också är vi. Vatten är säkert dyrare än flaska bara. Där står den, lilla gullrumpan. Och väntar på att bli tom. Ja, det är till vattnet. Nej, vi har tre glas, bror. Va? Oh. Oj, vi har tre glas. Perfect. This feels very French, opening a wine bottle in front of Eiffeltornet. Nu fick vi utsikten ändå, som jag drömt om. Ja, jag har träd framför mig, men... testa. Jag vet ju inte vad det ska smaka. Vad vet jag, nej. Vin. Du måste göra runt och så. Så som det ska lukta. We're not peace, Fernanda. We say so in Sweden. A few moments later. Nu äntligen har vi kommit in förbi kön. Och jag var typ ihop med han som sitter nere i kassan. Ska smygfilma. Nej, man får inte. Det var verkligen en skylt och det stod filma inte Staffan. Men han var fin. Vi kan säga det, han var fin. Och vi... En liten. Nej, sluta. Sluta. Nej. Tanja. Ja. Han var satt. Ja. Och vi ögon kn... Varann typ fyra gånger. Ögonpöka. Ja, fyra gånger. Två vinflaskor senare, lite champagne. Ja. Det är inte liksom inte prosecco vi jobbar med idag. Du drack även vitt vin. Lite white wine. Ja. Det var några gubbar som bjöd på vår nota för att vi var lite trevliga. De inte killar längre. Nej. Tanja gjorde en privat story för. Hon bara, alltså, det var typ några killar. Jag bara, Tanja, de var typ 60 år. Gubbar som bjöd på vår nota för att vi var trevliga. Nej, för att Tanja såg av han. Ja, förutom att Tanja gjorde det så var det för att vi var trevliga. Förutom det. Trevliga. Ja. Jag vet inte vart jag vill komma på det, men nu är vi lite halvfulla och ska upp för Eiffeltornet. Parisjulet. Parisjulet. Parisjulet får vi ta. Blåpulkan. Ja. Ska vi gå upp resten? Men jag har ju insett att jag ser dräggig ut i den här kameran. Så att... Jag såg skitdräggig ut nu. Nej, men jag känner mig typ lite snygg när vi filmar förut. Jag bara, och så såg jag den och bara, oj, tycker du, ta bort. Inre lycka. Har du en inre lycka? Men jag känner typ att jag vill säga, jag är lite rörd. Ja, vi tar på den. Vi är i Paris, du och jag. Ska vi pussa den? Men jag är lite... Gud, jag är lite bara till en liten puss. Ja, den gillar det. Nej, riktigt. Vi gör det här ihop. Ja. Och vi var så lulliga förut. Jag bara, vi ska ta oss upp i tornet. Du bara, det ska vi fan göra. Ja. Jag bara, ska vi upp i det här jävla tornet? Jag är så glad att vi inte åkte hem till campingen. Vi är liksom uppe i... Vi var så nära. Alltså, vi är uppe i Paris-tornet. Alltså, ta in det här nu, ni som kollar på min YouTube. Det här är hela jävla Paris. Förstår ni hur många människor det är som bor här? Alltså i alla de här lamporna så är det en människa som bor någonstans, som har ett hem, som har ett jobb, som har en egen familj, som har en egen vardag. Alltså för mig är sånt där helt ofattbart att fatta. Men nu är vi... Oj! Och imorgon bär det av mot Espanja! Espanja! Så allihopa, som ni ser så står jag och Bettan och Elin i Spanien. Och här är vi nu framme och jag gör ett outro härifrån. För att hur vi kom hit, det får ni se i nästa video. Tack för att ni har kollat vår resa till, jag tror vi hamnade i Frankrike sist, va? Ja, jag tror det. Jag tror att det var Frankrike. Jag tror att Frankrike var sista avslutet. Ja. Så att jag hade glömt att spela in ett outro då, när vi var där. Nu är vi i Spanien. Parkerad vid Malaga flygplats. Så att jag säger tack för att ni har kollat. Och från och med nu när vi är här nere
det väl, men det är nu vi kommer börja leva riktigt vanlife-aktigt. För nu har vi typ gjort lite typ hopp till Paris, turistat i Amsterdam. Ja, ni hajar grejen. Men från och med nu börjar vanlife på riktigt.